lauelo. Nu. Vad är det för snabba frågor du säger? Ja, men nu ska jag gå snabbt här. Tre snabba här nu. Vad tycker du om att Elmia är igång igen med tre ord? Bra, mycket folk. Det var tre. Ja, det var tre. snabbt eller lågt? Snabbt. Fan vad snabbt, han låter svara. Fetaste bygget här inne, du får inte välja din egen, men din står inte här. Men fetaste bygget här inne. Du får bara välja en. Oh, det är svårt. Den där baggen. Är det där? Vilken av dem då? Joker. Ja. Ja, den är fet. Har vi Timmy? Jajamän. Oj. Det var länge sedan. Men ja, då har vi inte tid med nu. För nu kör vi tre kör snabba. Snabbt som fan nu, Timmy. Fan, det kommer gå till helvete. Tre ord. Vad tycker du om att Elmia är igång igen? Så jävla grymt. Vad fan kan man säga? Ja, det är tre. Ja, bra. Så här då. Bästa, nej, ballaste bygget på hela mässan. Du får inte säga din egen. Nej, det tror jag nu är Mattias Toyota. Ja, i Corollan. Ja, Corollan. Ja. Det är bra val. Jag sitter bara i järnbanken för att den är fan, jag gillar det som fan. Ja. Snabbt eller lågt? Om du får... Satt och lågt. Alltså, fan, den är svår. Snabbt. Får vi fan köra snabbt. Jag säger lågt, så nej, snabbt. Ja. Ja, men det är bra. Det gick rätt snabbt. Ja, det ligger blandning någonstans. Ja, snabbt. Sluta smyga undan nu. Det är tre snabba här nu. Det är snabbt som fan nu. Tre snabba. Snabbt eller lågt? Du pratar i den alltså. Alltså, går det inte att äta den? Snabbt eller lågt? Lågt. Mm. Okej. Okay. Vad tycker du om att Elmia är igång igen? Du får bara säga det med tre ord. Jävligt bra. Ja, fast det var två. Just nu. Bra, skitbra. Finland kan inte dra. Vi är finne. Ja. Bästa bygget, du får inte säga din egna. Dina egna. Jag har inte hunnit att gå runt där. Inte? Nej, vi har haft så mycket att göra i montern. Men du vet på ett ungefär. Då skulle jag ha sagt Mattias bil. Corollan. Mm. Ja. Den är så välbyggd. Ja, men den. Tre snabba. Ja. Ni måste vara jävligt snabba nu. Okay. Ja. Snabbt eller lågt? Snabbt. Ja, ni är fan överens. Vad tycker ni om att Elmia är igång igen? Ni får bara nämna det med tre ord. Jävligt bra. Det är två. Ja, men du måste säga tre ord. Gött. Mycket jävligt bra. Fetaste bygget här inne, ni får inte nämna era egna. Tias. Corollan. Ja. Det är många som har sagt det nu. Batman. Ja. Okej. Okay. Fast jag är japsfreak så är det den. Okej. Okay. Bra. Snabbt som fan! Rulla ut! Rulla ut! Ja, du ser ju fan stor. Hon har bajsat på sig. Ja. Okej. Okay. Snabbt nu som fan. Snabbt. Ja. Snabbt eller lågt? Snabbt. Lågt. Jaha. Där var ni inte överens. Nej. Men vad tycker ni om att Elmia är igång igen? Ni får bara nämna det med tre ord. Helt jävla underbart. Ja, det är lite samma som jag då. Fetaste bygget här inne, ni får inte nämna jag egna. Ja, du vet ju vilken du tycker. B-hallen, Windwiper. Det är så. Ja. Mm. Ja. Är ni överens här? Nej, hon gillar inte den. Nej. Men jag vet nog inte riktigt, jag har många favoriter. Ja, det är svårt. Ja, jag tycker den är helt makalös. Om ni bara får säga igen, om ni får vara överens. Ni får kompromissa. Mm. Ja, men då har jag en här inne. Den är inte helt hund. Nej, den är inte helt hundra. Men jag gillar konceptet och det är Martins C70. Ja, just det. Ja, den är grym. Den är fin som fan. Snabbt som fan ska det gå nu. Okej. Okay. Snabbt eller lågt? Snabbt eller lågt? Ja, det är tre snabba frågor här nu, du vet. Båda? Nej. Man får inte svara. Får man inte svara båda? Svara snabbt då. Du sa snabbt, du får svara snabbt. Ja. vad tycker du om att Elmia är tillbaka igen? Du får bara säga det med tre ord. Tre ord? Helt fucking lundbart. Ja. Så har jag mer. Ja. Bästa bygget här inne, du får inte säga dina egna. Mina egna? Ja, får inte säga det? Får inte säga det. Bästa bygget här inne. Okej då, den riktiga Batman-bilen. Den riktiga? Ja, den är grym. Den är ett snäpp lite värre än din. Lite värre än alla andras också. Ja, det är sant.
Så det håller jag med. Ja, det är bra. Tack. Det är tre snabba här nu, Mattias. Ja. Snabbt som fan ska det gå nu. Ja. Snabbt eller lågt? Vad sa du? Snabbt eller lågt? Lågt och snabbt. Nej, men nej, du får bara säga snabbt eller lågt. Du måste välja. Men du får bara köra snabbt eller lågt i hela resten av ditt liv. Snabbt. Snabbt, okej. Okay. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Du får bara nämna det med tre ord. Jättebra. Är det två? Måste jag säga tre? Ja, måste. Fantastiskt, jättebra. Ja. Fetaste bygget på hela mässan. Du får inte nämna din egen. Det är en svår fråga. Ja, men det står en mycket fin gammal bil nere i delen. Okej. Okay. En guldig, jag kommer inte ihåg vad det var för, men en Ford tror jag det. Okej. Okay. Mm. Sett den? En kupé? Jag har svårt att få se den framför mig nu. Ja. Vi får ner och kolla. Ja, där får du kolla på. Ja. Det är mycket, mycket tid nedlagd. Ja. Tack så mycket. Mm. Ja, kolla, vi kan hitta det här. Har du levt under en sten senaste tiden eller? Det har jag. Jag bryr mig inte för det är tre snabba nu. Okej. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Du får bara nämna det med tre. Nej, det är skitbra. Tre ord. Skitbra. Det är två ord. Okej. Okej, skitbra. Det är skitbra. Det är skitbra. Ja. Ja, vi kör på det. Ja. Ja. Snabbt eller lågt? Det ska vara snabbt. Okej, tack. Ja. Okej, snabbt. Fetaste bygget här inne, du får inte nämna din egen, men du har ju ingen här inne, så det... Alltså, det skulle egentligen vara babyn, alltså. Bara tog närmast, alltså. Yeah. Ja, ha det gött, det är detsamma. Ja, tre snabba med vem? Med Emir. Men du får säga din YouTube-kanal nu. Ja, YouTube-kanal. Ja, men vi har en YouTube-kanal, Decent Society. Just det. Ja. Ska du shoutouta den? Ja, men det är klart vi gör det. Swish eller? Ja. Snabbt eller lågt? Snabbt. Snabbt. Okay. Ja, faktiskt. Ja, okay. Mm. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Du får bara säga det med tre ord. Underbart. Vad fan ska man säga? Jävligt snabbt. Ja, men fan, underbart. Varmt. Ja. Drifting. Ja, men det är ändå nice. Det symboliserar lite. Så här, fetaste bygget här inne. Du får inte nämna din egna. Nej, men... Mattias bygge faktiskt. Vilket av dem? Ja, vilket av alla. Nej, men fan, fetaste bygget. Jag tycker fan det är Dual MTVs Supra faktiskt. Ja, jag tycker den är riktigt fin. Ja, den faktiskt. Blir bra. Blir ja, faktiskt. Ja, tack så mycket. Ja, tack själv. Ha det bra. Detsamma. Chefs, tre snabba. Nu åker du ut på det. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Du får bara säga det med tre år. Det är jävla fint. Ja, okay. Snabbt eller lågt? Snabbt. Snabbt. Fetast bygget här inne, du får inte nämna din egna. Ja, men min egna, ja, vi tar min egna då. Okej. Okay. Nej, men Oldsmobilen, den BMW 7an. Jajamän. Så jävla god. Mogge, tre snabba. Ja, vad är den snabba? Snabbt eller lågt? Snabbt. Snabbt. Fan, va? Ja, jag hatar låga bilar, man kör sönder dem då ju. Du kör så jävla många. Ja, jag kör inte sakta vid hjularna, jag kör ju snabbt. Nej, det är sant. Du får laga hela tiden. Ja, jag kör alltid för snabbt. Ja. Det är min svaghet. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Vad säger du med tre ord? Efterlängtat. Det är ett ord. Jag kan dela upp det. Efterlängtat. Fantastiskt bra. Fantastiskt. Efterlängtat, fantastiskt bra, ja. Ja, men det... Ja, vi kör på det. Nej, ja. Snabbt var det, va? Ja. Fetaste bygget här inne, du får inte nämna dina egna. Står nere i D-hallen. Stevens. Jag är lite partisk där, för det är faktiskt en bil från Osby. Jag tycker att den Rathorden är jävligt kul, bärgaren. Jättestor. Bärgaren bärgaren sitter på... Ja, den är jättestor. Sitter står på flaket på lastbilen. Ja, ja. Den är... Jag tycker den är asfet. Tack så mycket, Mogge. Tack. Det är tre snabba nu, Rasmus. Ja, okay. Snabbt som fan ska det gå nu. Mm. Den här första frågan vet jag redan vad du kommer att svara på. Snabbt eller lågt? Lågt. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Du får bara säga det med tre ord. Helt jävla underbart. Ja. Fetaste bygget här inne, du får inte säga din egna. Skulle jag nog säga... Snabbt ska du gå. Ja, det är svårt. Anton... vad heter han? Pickuppen. Ja, pickuppen. Ja, Highliner. Ja, Highliner. Ja, den är fin. Precis. Den är fin. Tack så mycket. Max. Tre snabba. Det ska gå snabbt som fan. Ströga av sex alkohol. Nej. Jag ska ställa frågorna. Jaha. Så jävla snabbt. Ja. Snabbt eller lugnt? Låg. Det är en jävla dum fråga. Vad tycker du om att Elmia är tillbaka? Du får bara säga det med tre ord. Roligt, inspirerande och alkohol. Inspirerande och alkohol. Ja. Den kombinationen. Ja. Ja, det var ju bra. Fetaste bygget här inne. Du får inte säga din egna. Nej, det är det inte. Spill står inte, säger jag. Ja, vet jag. Mark 1 Chaser då.
Jason. Vilken den vita där borta. Är det fetaste? Ja, jag älskar det. Ja, okej. Ja, tack. Ja, varsågod. Ja, tre snabba. Kanske ja. Snabbt som fan. Ja, okej. Okay. Snabbt eller lågt? Det är jävla dumt. Ja, lågt. Ja, lågt. Okej. Okay. Vad tycker du om att Elmer är tillbaka? Du får bara säga med tre. Skitkul. År. Tre år. Skitkul. Skitkul, det är två år. Tre år fick jag säga. Ja. Jag måste säga med tre. Måste säga tre år. Kan vi inte börja om? kan vi inte börja om när vi får göra det? Ja, men vi kör på det då. Ja, fetaste bygget, Hagner, du får inte säga din egna. I denna hall, i hall X? Nej, hela hela. Jag har bara varit i hall X. Du säger vi hall X då. C-tian där. C-tian, ja den. Antons pickis. Antons highlight. Ja, highlight. Ja. Tack. Ja, tack. Tre snabba frågor. Vi ska gå snabbt som fan nu. Ja, du kan hålla i den. Och trött och jävlig. Just därför kör vi den nu. Snabbt eller lågt? Vad sa du? Snabbt eller lågt? Snabbt! Snabbt, okej. Okay. Va? Eller en lörd? Ja, okej. Okay. Ja, snabbt skulle det gå. Ja, ska du? Låg och bara sönder. Ja, men du kör ju ändå lågt. Många lågt. Ja. Ja, vi skiter det. Ja. Vad tycker du om att en med tillbaka? Du måste nämna den med tre år. Jag hade ju bara ett ord ju. Ja, men, nej, men nu måste du välja tre år. Du har bestämt mitt huvud. Du måste välja tre år. Jag kommer bara på två ord. Okej, okay, kör två då. Overkligt och magiskt. Oh, det var tre ord. Ja, overkligt och magiskt. Ja, det är sant. Det var tre ord. Det är fan bra ord. Ja. Du måste välja ett bygge här innan nu. Vilket är fetast? Du får inte nämna dina egna. PG-tält, ja. Ja, det var bra. Jag tvekade inte ens det. Nej, det var fan snabbt. Du är nu snabbast. Ja. Du har övat på detta. Nej. Tack så mycket. Tack. Steven, ja. Tre snabba nu. Ja, ja, ja. Det går snabbt som fan nu. Ja, exakt. Supersnabbt. Det är snabbt eller lågt? Snabbt eller lågt? Ja. Lågt. Fan vad folk är snabba på det. Jag fattar inte det. Jag tycker det är skitjobbigt. Ja, vad tycker du om att Elmia är igång igen då? Du måste säga det med tre år. Ja, nej men det är fantastiskt. Absolut. Ja. Ja, det blir några fler år med här skit. Det fetaste bygget här inne, du får inte säga dina egna bygget. Nej, exakt. Men alltså det är helt sjukt. Nej, alltså jag har ju gått här och ut in. Så det är ju liksom någon här i så fall. Vi säger denna hallen då. Nej, men det måste väl vara Bobos Mersha, för att det är väl den jag har sett mest när jag har gått där liksom. Ja, men den är bara. Nej, jag har inte sett. Jag imorgon när jag vaknar, då ska jag gå ett varv av skolan. Det ska gå snabbt som fan nu, Fredrik. Ja. Ja. Snabbt eller lågt? Alltså, nu snackar vi bilar då alltså. Ja, snabbt. Ja. Snabbt, okej, det var jävligt enkelt. Ja. Vad tycker du om att Elmer är tillbaka igen? Du måste säga det med tre ord. Fantastiskt, underhållande, underbart. Fan, du kan det här ju. Om du måste välja... Eller du måste välja rättare sagt. Det fetaste bygget på hela Elmia. Och du får inte... Ja, okej då. Ja, det är okej då. Nej, men fetaste bygget på Elmia, det är utan tvekan Kimi Räikkönen hyllningen, lastbilen. Ja, den är... Det är ju, det är inte en bil, men alltså det är helt sjukt. Okej, ja. Det men Steven är med jävligt bra. Steven är ju en kategori för sig. Ja. Men, utan att vara partisk överhuvudtaget, så har ingenting med han att göra. Men Mersan... Ja. Den är med jävligt bra. Den är brutal. Ja, den är riktigt jävla kul. Det är min personliga favorit. Jag älskar Oldsmobilen och BMW den har gjort, men jag blev ställd när jag fick se den där. Det blev vi faktiskt också, alltså, för jag såg inte en Steven. Vi kom där och bara, vad fan, sex hjul? Ja, precis. Ja, det ser ut som det är taget från en jävla film. Men annars så liksom, jag skulle inte ha något emot att köra AMG där. Nej, den är med ball. Det är en gammal, biltokis, gammal klassisk, alltså. Precis, gammal klassisk Mersa, men med moderna grejer. Ja, den är med fan kul. Men alltså, jag känner inte Järud överhuvudtaget, men han gör ju fantastiska grejer. Ja. Så är det bara. Vad händer ikväll? Han är ju bland de bästa. Ikväll ska jag supa, festa. En dum fråga kanske. Lira överallt. Ja, det var. Tack så mycket. Och flyga runt. Tack själv, ha det gott. Detsamma. Stay country. Och det gött eller? Som vi själva är också som människor. Mm. Man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du faktiskt. Vara.